Dobra, ciąg dalszy. Tu mam taką tanderę, fina. Najpierw pokazuję swój sen. Sen. Raka. Chwila. Za widno jest, kurwa. Sekurytasy mnie ze mną. Pojebane. Tak patrzę, gdzie można wejść. Gdzie można wejść? Można wejść na ten słup. Można. Super, czy można wejść? Jest pytanie. Jest duże pytanie. Czy można wejść po tym supie na samą górę? Ursäkta. Du kan hjälpa mig. Jag har stora frågor. Du kan gå uppe med utan ingenting. På den most. Ursäkta, du pratar svenska. Ursäkta mig. Ursäkta mig, du pratar svenska. Många jest det inte pratar. Jag har stora frågor. Du kan hjälpa mig. Ja, jag går hemma snart. Jag måste jobba imorgon. Okej. Jag har frågor. Ja, nej. Inte vad ska jag göra. Jag har frågor. Say people. Ja, jag vet inte. Man kan. Two people can go touch then Why would they go then up? gold kugel. But why? Utan ingenting. Nej, nej. No, no. För ifall om du ramlar skadar dig. Ja, jag har frågat, så du kan gå? Nej, varför skulle jag? Nej, inte. Ska jag gå upp där? Ja. Varför? Ja, nej, inte varför. Nej, jag har inte pratat med dig. Du kan gå upp. Nej, du? Jag kan gå upp i Singapore. Till mig? Nej. Ja. Till mig i Singapore. Gå upp i Singapore. Till mig? Jag frågar, så du kan gå? Om jag kan? Ja, jag kan. Vi kan gå oss Singapore. Båda två? Ja, ja. Vadå, vill Ja. du ha ett race? Som du Den som vill. kommer upp först. Ja, först. Ja. Ja. Ja, det är bra. Ja, det funkar. Ja. Jag kan. Nej, jag Vi orkar oss. inte. Ja, sitta här. Nej, nej. Kom. Nej, jag orkar Nej, det är inte. Jag farligt. orkar Va? inte. Om- Nej, men om också på med problem. Till mig. Mm. Nej. Jävlar. Jag igår beställde den hit kommer. Den. Jag igår titta uppe. Jag vet.
Därför jag är tvungen gå en gång till. Göra Okej, den filmen. Okej, gå upp. Och Aj, filma. nej, jag väntar på mörk. På vad? På mörk. Mm. Jag ser därför jag stannar. Jaha. Raka Men är det inte. farligt? Va, inte farligt. Jo, om du Tänk om man ramlar. ramlar. Om du ramlar det är problem. Sen? Det är inte bra, det är inte bra. Om du ramlar, du blir pannkaka. You become pancake. Okej, lycka till. Ja. Hej då. Alltså, jag vet inte vad ska jag göra. Gör det. Ja, hejdå. Fan. Jest trochę. Jeszcze chwilę, jeszcze zawinę. Dla mnie zawinę. Ściemni się to. Jasno na filmie, jak to jest tak... Ściemni się to. Jag vill stänga lampor mera. Många. Lubię się wspinać. Nie wiem, lubię. Kocham. Jak się wspinam, jestem... Jak ja go łupę, I'm free. I'm free. Za łatwe. Poczekamy jeszcze chwilę.